Ja, god morgon. Eller god förmiddag kanske vi ska säga. Dags för cardio. Tänkte köra en full day of eating som de brukar köra. De här amerikanska YouTubers. Så det har varit lite folk som frågat om det. Så nu när jag börjat dieten så kan ni få se vad jag äter på en diet. Vad som är på mitt schema. Men ni då, jävligt mycket mat som jag sagt tidigare. Så idag måste jag få i mig allt för jag ska visa vad jag äter. Faktiskt fått typ ta bort några mål vissa dagar. För det har liksom varit för mycket. Jag får inte i mig det. Nu innan cardion kan vi se. Kul att ha med det här också. Jag har kört min morgonshake med typ bara BCA kör den här idag. Och så kör vi en fatburner. Spelar ingen roll vilken, men jag kör den här. Riktigt bra, smakar bra också. Nu är den enda jag sett som är en fatburner som är pulver med smak i. De flesta är ju tabletter. Och sen till det så har jag synefrin också. Och så har vi grönt te. Jag kör den här just nu. Det har precis kommit från Star Nutrition som är billigare. Så den kommer jag köra i fortsättningen. Det är liksom exakt samma innehåll så det är ingen skillnad. Carnitin har jag i också. Det är nog det som jag har i min shake innan cardio nu. Så nu ska jag ut och gå 30 minuter. Jag kör lite tuffare cardio än bara promenad. Så jag brukar köra i trapporna här utanför precis. Eller så går jag till gymmet i city som är ganska nära och kör på så här Stairmaster. Jag går ut idag tror jag. Det är okej väder. Om ni vill köpa något av de här grejerna så har ni min länk här nere som vanligt. Jag uppskattar jättemycket om ni klickar via den innan ni handlar någonting. För då får jag lite provision. Och det hjälper mig att hålla igång det här. Det tar mycket tid att redigera och filma. Men jag tycker det är kul. Så det är värt det ändå. Men allt det uppskattas så om ni ändå ska handla så klickar via min länk. Tack. Sådär. Färdiga med 30 minuters trappgång. In och käka frukost. Häng med, ni ska få se vad jag äter idag. Det blir havregryn och äggvita och 2 ägg. Lite omega-3 tabletter och sånt också. Sådär. In efter gården. Satan vad sitter jag är. Bara inne. Men bra kardiopass. Så nu är det frukost. Det här är vad jag behöver till min frukost. Tror jag har fått med allt. Jag har 8 äggvitor. Som jag brukar göra just nu. Så flytande äggvitor är billigare men de smakar inte alls lika gott. Så jag brukar ta typ 3 äggvitor. De väger typ 30 gram en äggvita. Sen så tar jag resten av äggvitan från dunk. Och så har jag 2 hela ägg. Plus 80 gram havregryn. Som jag gör gröt av med kanel och salt. Typ 2-3 gram salt. 4-5 gram kanel i. Och sen så har jag de här tillskotten. Jag tror det är 1 CLA. 3 omega-3. 2 CLA kanske. Och 3 omega-3. En D-vitamin. Och en only one. Så det är det. Let's do some breakfast.
mixa äggen och äggvitan. Brukar röra om så jag blandar ut hela äggulan med äggvitan liksom. Och sen så kör jag bara på. Sätter den på högsta först. Sen så brukar jag sänka till på den här ungefär, ser du mig? 6an tror jag. Ja. Och så låter det stå en stund. För annars om man har för hög värme så blir det lätt att det bränner under ytan. Och det vill vi inte göra för då smakar det vidrigt. Så hyfsat låg värme. Och sen så vänder man på den. Och andra sidan väldigt kort tid på den. För annars bränner det sig där också. Grötklar också. Brukar jag bara röra om den. Och sen låter den stå och svalna några minuter. Helst typ 10 minuter för gröten håller sig varm så jävla länge. Var det bara de här. Oj. Kosttillskotten. Omega 3, CLA, multivitamin och D-vitamin. Då tar jag bara med ett glas vatten. Time to eat. Äggen brukar jag någon god krydda på när jag steker oftast. Idag tror jag inte det. Så kör på sånt här. Salt. Riktigt gott. Nu ska vi laga typ all mat för dagen nästan. 600 gram kyckling. 250 gram torsk. Såna här faktiskt. Block. De är så där goda alltså. Jag gör hela den här nu. Sparar 150 gram till smån. Vi ska ha ris. Ska vi ha 65 gram. Fördelat på 4 olika måltider. Totalt 260 gram ris. Och så har vi sötpotatis sen. 150 gram. Havregryn direkt efter träningen. Men det gör jag då. Dags ikväll. Den lagar jag direkt när jag ska äta den. Lite broccoli nu också. Nu är det enkelt idag så jag all kyckling och torsk i ugnen. Den här är väl 400 gram. Brukar vara några gram extra. Typ 410 kanske. 405 gram. Jag väger alltid fryst eftersom det näringsvärde som står på är det som är när den är fryst. Jag skulle kunna tina den och väga färskt för att det är lättare att dela upp kycklingen. Så det är tips. Inte ena dagen väga den fryst och nästa dag väga den ofryst för då kommer det variera hur mycket ni äter. Broccoli. Ofta så köper jag det billigaste. Det varierar lite på vad det är. Vissa saker är inte så stor skillnad på, andra kan vara ganska stor skillnad. Så torsk till exempel är ganska stor skillnad på billig och dyr. Men också en stor prisskillnad. Protein är dyrt! Billigast proteinet vet ni. Det är vassle. Jag kör protein efter träning. Alltså. Och sen på kvällen och kasin. Drar på lite grillkrydda på både kycklingen och torsken. Så står det i ugnen. Så om 5 minuter är klart ska jag äta mitt mål. 65 gram ris och typ 50 gram broccoli. Jag har 200 gram kyckling. Så dags för nästa mål. Ingen fancy direkt. Det är broccoli, ris, 65 gram ris. Så ska det vara 200 gram kyckling egentligen. Men det fick bli kyckling och lite torsk. Så det är en mix där. Time to eat. Så här brukar jag göra när jag äter. Nu är jag hemma och jobbar. Så med tallriken in på kontoret så sätter jag mig och käkar. Time to eat. Dags att äta. Brukar slå på någon, kolla något på YouTube, följa någon YouTuber typ Casey Neistat, Steve Cook, Christian Guzman. Vad har för några? Typ de som är favoriterna. Syndicate faktiskt också. Gamer. Så om ni har något bra tips på någon som är riktigt bra, lämna en kommentar. Yeah, Casey har precis lagt upp. Han hade precis 3 miljoner subs. Fucking shit. Det är ganska sjukt. 1 million subscribers. Kan tillägga att det är lite torrt. Han har inte varit fel någon sås till. Jag har testat den här Walden Farms barbecue kalorifria. Lägg inte pengar på den alltså. Dock är deras andra sån här jordgubbs sirap eller någonting. Sjukt god, särskilt på diet. Och ha på typ gröten. Jag har inte använt det på ett tag nu, men så ju längre dieten går desto mer sugen på det kommer den att bli. Den är grym. Chokladen är god också. Inte lika god. Jordgubb är min favorit.
Och karamell. Den är god. Yeah, let's keep eating. Så nu blir avbruten för Saga kom hem innan. Glömde filma! Så jag glömde. Här är i alla fall nästa mål. Vad är det? Torsk, broccoli och ris. 65 gram ris. What are those? 250 gram torsk. Och typ 50 gram broccoli. Ante kommer hämta mig så ska vi sticka och träna. Nej. This is my declaration. Hardstyle ride. Det är du som är jättesajt. Så nu på gymmet. PVO med. PVO med BCA. Och L-karantin. Den här killen han skulle kört armar men han sket i det. Så det blir axlar fram. Och jag kör, jag vet inte, armar eller något annat. Biceps. Nu går vi över till triceps. 3-4 övningar på biceps. Totalt kanske 12 set. Det är lika mycket på triceps tänkte jag. Varmt då. Mycket carbs. Andreas, svettigaste killen på gymmet. David. Här är han. Det är Ante. Kolla in. Jag supersätta den här med triceps rep pushdowns. Så körde typ, jag vet inte hur många det var nu, 10 kanske. Och sen gick jag direkt till den, körde typ 20 på lite lättare vikt då. Tried to hold your hand, would you let me? It's something that I gotta know. If I was gonna fall, would you catch me? Or tell me, would you let it go? Life is like a cinema, I view it like a motion picture. I am like the editor. Sometimes I wish that I could go and hide behind the camera, or switch it off and never watch it. Instead I've got to set it up and let it roll. This movie has a weird plot, especially the scene you see me sinking in my teardrops. Think that I should feel. Nu har jag tränat klart. Direkt efter sista setet så var det BCA. Och nu ska jag köra lite mage eller posering, blindposering idag. Så ska jag ta min proteinshake och havregryn efter det. 30 gram Hydro Whey och så har vi 80 gram havregryn. Jag är tillbaka hemma. Hade bara med mig vasslet till gymmet så drack han direkt där. Så nu ska jag fixa gröten. Det här är ganska mysigt ändå. Det regnar. Men ändå är hyfsat varmt. Nu är det inte jättevarmt. Nu är det typ vårvärme. Men det är ändå inte kallt. Nu är gröten klar. Hoppas jag. Time to eat. Nu blir jag lite fundersam här. Jag vet inte, har jag gjort något dumt? Här. Hon bäddat i soffan. Jag fattar inte varför. All clear. Jag var inne och frågade henne precis. Jag var tvungen att fråga liksom. Jag var tvungen att föra över alla filer till datorn. Jag har filmat slutminnet. Så gröten nere.
Nu ska vi gå och fixa biff och ris. Ananas. Här har vi lite flankstek som jag stek upp nu. Ska ha 150 gram till detta målet. Men detta kommer vara lite mer, så spara resten till små. Jag hade ju kvar det här målet också. Så vi kör de två tillsammans. Lite torsk där. Jag tar och värmer på allt i pannan sen. Steker färdigt köttet först. Väger upp så mycket som jag ska nu. Sen slänger vi det här. Steker på ris och så resten av riset också. Det var lugnt med spänningen i soffan förresten. Jag var tvungen att gå in och fråga så att hon hade bäddat i soffan. Det var tydligen hennes farmor som var här som hon hade missuppfattat något, så jag erbjöd henne att sova här. Men så blev det inte så. Så är det färdigt. Biff, ananas, ris, lite torsk och ris och lite broccoli från förra målet. Egentligen så är det 65 gram ris, 150 gram biff och 50 gram ananas. Så nästa mål är egentligen 200 gram kyckling med 250 gram sötpotatis. Jag kommer göra så att jag hoppar över sötpotatisen, slår ihop det här målet med mitt laxmål. Så det är kyckling och lax tillsammans. Och lite spenat, eller kasin också. Se om ni känner igen ljudet. Vad är det för något? Så här har vi nu 125 gram lax, lite spenatblad, kycklingbiten från egentligen är målet innan. Hoppar över sötpotatisen där. Och sen så har vi 20 gram Gourmet Pro. Chokladsmak. So good. Laxen och kycklingen och spenatbladen uppätna. Så nu är det bara den här kvar. 20 gram Gourmet Pro. Sen ska jag sova lite tidigare då. Klockan är 3:15. Precis laddat upp ett klipp på YouTube. Så om ni ska handla på Djurgrossisten på mina länkar här. Jag uppskattar jättemycket om ni handlar via dem när ni ändå handlar. Så om ni har någon som ni tror skulle gilla de här videosarna, tipsa dem gärna. Och se till att prenumerera. Lämna en kommentar. Comment down below. And subscribe. Yeah. I feel paralyzed.